Anders Nordin, jag är alltså 100% forskare på universitetet. Jag jobbar i Bioende, till och från sitter i styrelsen. Vi startade, jag och Ingemar, Bioende 2007, så det är en resa på 15 år egentligen från det vi upptäckte biokolet. Och det kan ju tänkas, vi sa när vi kopplade in i det här, vi behövde göra biokol för att förgasa och göra drivmedel så småningom. Och det är ju där vi är fortfarande. Vi tänkte, vi fixar det där på 3 år. Och det har gått som sagt 10-15 år då. Jobbar enbart i styrelsen i Bioende idag. Grönt kol eller nya pellets 2.0, som det egentligen är en bättre form av pellets. Kärt barn har många namn. Framtiden för pellets ser mörk ut. Ja, det finns många. Fördelen med svart pellets då, eller grönt kol, är att den har högre energidensitet, upp till halvering av transportkostnaden eller transportkoldioxidutsläppen eller vad man nu vill, eftersom det blir högre energidensitet. Den är helt torr såklart, den är fuktavstötande, tål vatten och tål fukt, möjliggör då lagring utomhus, vilket är bra logistik, hanteringsmässigt och även ekonomiskt. Det blir också sprött, materialet, så man sparar då 70% eller 90% av energikostnaden när man sönderdelar det. Man i alla slutanvändarprocesser vill ha det här svarta pulvret, antingen kolersättning eller oljersättning eller in i förgasare då för drivmedelsproduktion. Energidensiteten är 30-40% högre än vanlig pellets. Vi tar koll på all biologisk aktivitet. Det kan ju vara allt från spindlar till invasiva arter som man inte vill sprida mellan kontinenten. Men även biologisk aktivitet som förstör, degraderar materialet under lagring. Och ett antal ytterligare fördelar som inte jag har listat här. Men sammantaget ger det här väldigt stora fördelar då, hanterings- och logistikmässigt, när vi ska flytta biomassan från där den finns till där den ska användas, och i större skala in i bioraffinaderier, in i kol för kolersättning på kontinenten. Nyckeln, som jag sa, för oss att starta det här, det var att få in det här materialet i förgasare och på så sätt få drivmedel, petrokemikalier och så vidare. Och det är där vi är tillbaka nu lite grann, jag kommer tillbaka till det. Alla de här fördelarna, om vi tittar på hela värdekedjan från skogen via förädling då nära skogen och hela vägen till slutanvändaren, om det är petrokemisk industri på västkusten eller på kontinenten eller kolersättning, så är ju materialet aningen dyrare just vid produktionen, men förtjänsten i värdekedjan är signifikant. Den är upp till 20% i studier baserad på 10 olika värdekedjor, 10 olika studier egentligen, som inte vi har gjort själva, men som vi har sammanställt. Bioenders teknik är en av de bättre i världen. Så vi har ytterligare förtjänster då i värdekedjan på ungefär 5%. Så 20-25% billigare än vit pellets då, om man transporterar pelletsen då minst 20-30 mil. Bioender kort startades som ett spin-off företag från Umeå universitet. Umeå Energi har varit stor hjälp, stor påhejare och stor finansiär. 2007 bildades det, som jag sa. Vi har haft väldigt stor hjälp av Magnus, som tidigare var patentingenjör på Processum. Vi hade en väldigt bra kreativ miljö, så vi tog fram 15 smarta lösningar och alla. Vi har egentligen patenterat allt som går att patentera inom processen och slagit ihop de där till 78 levande patent. Vi har byggt största torreferingsanläggningen i Europa, i Norden, står i Holmsund, 16 000 ton per år, som egentligen ska vara tillräckligt stor då för att gå kommersiellt, alltså gå lönsamt. Och vi har inom förgasnings
historiken i Sverige har vi alltid byggt för små demoanläggningar som har kostat alldeles för mycket. Så där la vi krutet på att hitta en storlek då som skulle kunna passa för att tjäna pengar på. Vi är 15 anställda, hälften är driftspersonal och hälften är ingenjörer. Finansiering, Umeå Energi, Energimyndigheten, SCA, Norrlandsfonden. Med flera egentligen, det blir flera nu framöver när vi går vidare. Affärsidén är inte att sälja pellets, svart pellets, utan affärsidén är att bygga och sälja fabriker. Och det är inte som att sälja jultidningar direkt. Resan från första pilotanläggning, labbstudie, första pilotanläggningen 2008. Ett stort energimyndighetsfinansierat utvecklingsprojekt. Det var där vi var som mest kreativa med patenten och fiffiga lösningar. Sen måste vi gå upp i storlek då för att kunna pelletera och visa det här i större skala. Ett steg 150 kilo och sen 10 gånger mer då, 2 ton per timme som demonstrationsanläggningen är idag. Idag har vi ett flertal projekt på gång och vi tror att under 2017-2018 så kommer vi att vara med och bygga då storskaliga anläggningar på cirka 10 ton per timme eller 60 000 ton per år standardstorleken. Här är exempel på produktionen från i höstas då. De här 500 tonen de gick till metallurgisk industri, andra 500 ton gick till kolanvändare i Finland. Finland har både koldioxidskatt och energiskatt på sitt kol. Så där är faktiskt kolet dyrare än vit pellets. Så de är väldigt intresserade av den svarta pelletsen. Förutom då finska kraftvärmeverken i Helsingfors och Vasa. Danmark har också, all fjärrvärme ska vara grön. England har bidragssystem för elproduktion från grönt material. Vad som har kommit mer och mer är att industriella användningen, framförallt cement och metallurgiska industrin, har ett jätteintresse av att bygga gröna värdekedjor från kundsidan. Men också mindre industrier och fastigheter kan ju vara intressant. Ingemar han eldar hemma i kamin och panna till och med, så det funkar hela vägen ner. Och Bioender har idag fantastiskt, tack vare vår nya lokomotiv till vd Johan Berggren som var här igår, har vi då seriösa offertdiskussioner med 10 kunder på upp emot 100 miljoner euro totalt sett. Alla de där kommer ju inte att falla ut, det klarar vi inte, men får vi igång 3 eller 4 projekt så är det väldigt bra. Framtida kolmarknaden, som jag sa, vi forskare startar ju här för att få igång förgasning och få drivmedel från förgasningsprocesser. Egentligen förgasningen är ju ett sätt att slå sönder de här molekylerna in i petroraffinaderier så vi kan ersätta oljan storskaligt. Och det där tror vi på fortfarande, men det är ju stora anläggningar, det är stora värdekedjor. Vi behöver 3 till 5 stycken torrifieringsanläggningar för att försörja en förgasare då. Mycket av sista årets forskningsarbete det har varit att köra förgasningstester på ETC med MEVA och ända upp till 208 megawatt tillsammans med Vattenfall och Nuon i Holland. Allting har fungerat perfekt. Allting som vi förespådde. Vi behövde det här materialet för att få in det i förgasarna och vi trodde att det skulle lösa mycket av utmaningen och det gjorde det. Så det finns ingenting som hindrar den här utvecklingen då. Och fransmännen och holländarna har varit tidiga på det här området och Beautiful-projektet, BioTFuel från i Frankrike, där stora Total och tyska ThyssenKrupp driver det projektet. Att demonstrera torrifiering, förgasning till diesel och jetfuels, det är ett väldigt spännande projekt som vi hoppas vi kan putta in lite grann av svensk biomassa i också. Har ni fler frågor, kontakta de här. Den här finns på hemsidan då. Johan är vår vd. Olof Sjöke, han som har hand om de flesta kontakter. Rebecca här idag också, så vi kommer stå borta vid vår poster. Tack.